Start rec. Du kollar och lyssnar på Radio Rantorget, avsnitt 217. Och här sitter vi i värmen. Ja, varmt är det. Ja, Fredrik Johansson, det heter jag. Med mig idag har jag Martin Hjalmarsson. Hallå. Även känns som påsen. Ja, absolut. Sommarvikarien är på plats. Ja, lite hemskt. Toker är här också, William Horal. Ja. Ja, och Linus Sandlöf. Så att det var lite hemskt när han sa att han var sommarvikarie? Ja, jag tycker att det är lite. Att ni tvingas ta in sommarvikarier, eller? Det är lite hemskt, för jag skickar till honom väldigt ofta och frågar om han ska vara med. Ja, okay, det är ja. Väl snarare du som är sommarvikarie, tyvärr. Jag tycker du ska vara vikarie också. Ja, det börjar bra. Det börjar bra. Joel är petad. Joel är i Italien, så det är väl därför han inte är med. Detta avsnitt spelas in måndag den 15 juli 2024. Vi ska snacka lite om att Gais förlorade mot Sirius med 3-1. Tråkigt. Mm. Vi ska prata om kommande match mot AIK. Vi ska prata om Gota Cup lite smått, tror jag. Vad ska vi mer prata om? Hjärnskakning. Hjärnskakning kan vi prata om. Mm. Vi kanske ska börja där. För det var ju det är ju spikat nu att det är hjärnskakning på Robin Frey. Som fick en rejäl smäll där i matchen i söndags. Mm. Tuppa av innan han liksom slår i backen igen. Ja, oh, jäklar vad linja var när de fick upp honom där. Och man såg ens blick att han inte riktigt. Han stod och försökte fokusera länge och hålla balansen liksom. Ja, det var läskigt. Jag hoppas att det blir en snabb återhämtning. Men det här med hjärnskakning kan ju vara väldigt individuellt. Ja, man kommer inte spela mot AIK i alla fall. Nej, kanske inte i andra matchen heller. Nej, skulle inte tro. Ja, snabb tillfrisning Robin. Vi var ju också en smäll på Arnes. Där har vi inte hört om mer. Kärdackliga. Men Bäckman var tillbaka. Ja, Bäckman hoppade in istället. Det var ju ändå ganska roligt. Var inte spelat han på jättelänge nu. Nej. Allsvensk debut. Precis. Ja. Ja, det är ändå skönt att vi har ganska bra täckning bakåt. Ja, men även om både Arnes och Frey skulle vara borta, så har vi en Robin Vendin som är tillbaka. Som kliver in och Bäckman ifall kan spela med Norén till exempel. Ja. Så det finns ju täckning. Därefter blir det kanske lite tyngre. Nej, i värsta fall så är det ju han som jag har döpt om, Smålands Kanté, Smålands Cannavaro, tror jag det kan bli om han får spela mittback. En spaning. Men du menar nu att Sylvie Gustafsson spelar mittback? Eller jag hängde inte med. Okej. Okay. Ja. Blir han Smålands Cannavaro istället. Ja. Okej. Okay. Ja, men. Var det svårt att hänga med? Nej, men jag har fattat att det var vem du menade som spelar mittback. Det kändes så jävla konstigt att han skulle spela där, men. Han är kort. Ja, han har gjort flera träningsmatcher. Han har varit där någon gång och någon U21 match. Ja. Ja, skitsamma. Vi ska prata om matchen och vi ska börja som vi brukar med en laguppställning. Och sen är det en sammanfattning från Linus väl. Ja, jag är redan golvad att vi inte har startat som vi brukar. Att du har tjatat så mycket innan du går till laguppställning och matchen. Det är men det är roligt. Det är väl sommartecknen. Vi sitter här i värmen och får lite solsting, eller på säga. Solsting är ju svårt, men ja. Ni fattar. Vi behöver en fläkt här. Ja, värmeslag. Ja. Hur kör vi? Ja. Laguppställningen var som följer. Mergim Krasnick i mål. August Wengberg och Robin Sixten Frey på kanterna. Och däremellan då Axel Norén och Anders Kärdackliga. Mittfältet, en sittande Filip Gustafsson. Något förvånande kanske de flesta. Mm. Till höger om honom Axel Henriksson och till vänster Amin Boudry. Längst fram Gustav Lundgren och Mervan Celik. Och däremellan Alexander Ahl Holmström. Sen blev det lite byten då. Bäckman fick gå ut skadad där. Eller säga, Anders fick gå ut skadad där och Bäckman ersatte. Slutet av första. Och i minut 64 gjorde trippelbyte. Gustafsson ut mot Harun Ibrahim. Ahl Holmström ut mot Hedlund. Mervan ut mot Amat Karayo. Och så hade vi Vendin Thomasson som gick ut när Frey blev skadad i 72 minuten. Ja. Då kör vi. Då kör vi. Ja, vad ska man säga om den första halvleken? Det är väl en halvlek som inte bjuder på jättemycket spektakulära grejer. Inte jättemycket stora målchanser. Det är väl ett Sirius som försöker spela fotboll men inte lyckas så bra med det. Och ett Gais som är lite bättre. Kanske inte jättebra men bättre än vad Sirius är. Vinner bollen ganska högt upp ganska många gånger och skapar ett par halvchanser och
Framförallt så kommer ju Gais chanser och halvchanser från våra två åttor, Henriksson och Bodri, som väl kanske är bäst i Gais i den första halvleken. Gustav Lundgren har något skott utifrån efter en hörna. Henriksson har ett par gånger han bryter in på sin kant och skjuter. Och några inspel som inte lyckats, som inte biter någonting. Bodri har väl framförallt ett bra skottläge utifrån när han driver upp bollen och sån här prickar in på bortre stolpen. Och så fortsätter väl en stor del av första halvleken och tänker mig att fortsätter det så här så kanske Gais kommer ta ledningen till slut även om det inte är några fantastiska målchanser. Men så tyvärr, strax innan paus så får Gais en skada tillfälligt. Jag vet inte, kommer inte ihåg vem det var. Anes. Som får gå ut tillfälligt från planen i samband med en hörna. Mm. Och då utnyttjar Sirius det tillfället och slår en kort variant och det blir räknefel i Gais straffområde. Mergim lite tveksamt också, går ut och försöker plocka bollen och Kastegren är det va, som kan nicka in den på bortre stolpen. Ja, i princip helt otad, ni som ser detta på YouTube ser målet där. Och, ja, det är egentligen en sidospelare som är en farlig yta och massa Gais-spelare plus målvakt, men ingen lyckas fånga upp honom eller bollen, tyvärr. Det är som du säger, Arnes går ut liksom, är ute på sidlinjen, han ligger ju kvar och går ut, så vi saknar en mittback. Det blir räknat fel av både Lundgren och Wengberg som springer ut mot skytten. Mm. Så liksom tre spelare kan man säga, vi bara försvarar inte banan. Det är Henriksson som har markeringen där. Ja, Henriksson som har markeringen också. Så blir bolltittande i en sekund och då är Kastegren borta. Ja. Ja. Sen är det ju världens minsta yta där mellan målvakt och ribba som man får in den på. Som precis. Så är det. Ja, så snöpligt under Gaisen, då är det lite bättre laget första halvveckan. Gå till vila med underläge. Och andra halvleken fortsätter väl ungefär på liknande sätt, även om det kanske är lite mer öppet och lite mer svajigt från Gais sida. Även om man skapar lite framåt så är det lite mer böljande. Sirius faktiskt får lite kontringslägen som de inte utnyttjar. Och då Gais försöker komma tillbaka, pumpa på. Till slut kommer en kvittering. Axel Henriksson nickar in ett faktiskt väldigt bra inlägg från Mervan Celik. Jag vet inte om jag säger faktiskt, men det är väl en av hans få poäng i år kanske. Ändå. Henriksson kommer upp jättefint, nickar in den, ribba in och tänker ju jäklar, nu har Gais kvitterat, fått lite energi, varit det bättre laget, nu kommer vi kanske kunna vända den här matchen. Men så tar det inte lång tid, det var inte många minuter innan vi inte alls är med på en omställning. Wengberg blir lite bortgjord på kanten, de kommer in i straffområdet, får med sig en snöplig touch från en Gais-spelare och de kan rocka in den i första stolpen och ta tillbaka ledningen direkt. Och där kommer Gais av sig ganska mycket i matchen. Ja. Och står väl för en halvkass forcering för ett 2-2-mål. Kommer lite halvchanser, något gott utifrån, lite inlägg. Tyvärr ingen kvittering, matchen slutar 2-1. Och, trodde man. Ja, just det. Det är ju ett jag checkade ut mentalt. Jag vaknade upp i söndags, jag var helt säker på att det var 2-1 i slutet. Just det, ja. De lyckas ju döda Gais försäljning helt där med ett 3-1-mål. Vad är det då? 5 minuter kvar? Ja, det är 92 tror jag. Och den har ju också det högsta exekret. Det har vi inte med tyvärr, 3-1. Men det är 0-61. Det är ju som en straff i stort sett. Ja. Nej, men det är väl ett tröttkört Gais som inte orkar ta den här sista hemåtlöpningen eller duellen i slutet och Sirius kan punktera matchen. Lite synd. Hade ändå, det var väl ett par tilläggsminuter kvar fortfarande, för det var 8 tilläggsminuter. Så hade väl funnits en chans att gå för kvitteringen. Då har man inte släppt in ett 3-1-målet. Men ja, matchen var väl på väg åt det hållet ändå kanske. Mm. Med förlust. Mm. Ja, vi hade ju ett riktigt superläge, det kanske nämnde där, när Harun skjuter upp bollen där, för då står det fortfarande 2-1. Mål där så hade det varit riktigt gött, men det är, för målvakten kan ju omöjligtvis se den bollen liksom. Han bara står där han står liksom, och sen är det väl, även om det är Norrby, det är Hedlund som stöter på returen där också. Hade också kunnat gå in. Jag tror att han blir avvägad för offside eventuellt, tror jag, på han som slår på returen. Ja, det är möjligt. Men det är ett skott utifrån typ efter en fast situation som är Haruns läge som du nämnde. Men är det inte i första halvlek som också Mervan har ett sånt himla... Han är typ fri framför målvakten och missar bollen. I 49 minuten. Kanske början. Jag tror det är tilläggstiden i första. Alltså Mervan, det är helt otroligt att han inte gör mål. Det blir ett inlägg. Och Holmström som hoppar upp, missar den precis. Den går till Mervan. Alltså det är bara raka in den. Men han får inte träffa på bollen. Mm. Alltså det är så här
han måste, tyvärr gör han ju inte mål där längre. Och det är sådana lägen. Nej, det är en anledning att Mervan inte håller längre liksom. Tyvärr alltså, för han har fått många lägen bort i stolpen den här säsongen när han kommer. Som han alltid satte för alltså, förra matchen mot Bayern, eller nick där till exempel, ja. Det här, alltså det är mål, men han gör inte mål där längre. Det var så han gjorde 10 mål förra året. Ja, visst. Det var exakt sådana lägen och nu gör han inte ett enda mål i år och det är tyvärr därför då han kanske inte håller. Tyvärr. Ja. Det tycker jag ändå det är lite anmärkningsvärt hur lite vi lyckas sätta våra centrala anfallare då. Framförallt Dan Holmström genom de här första 60 minuterna spelar i liksom noll lägen. Mm. Inte ett enda avslut. Jag tror inte det är så mycket hans att han inte löper sig in i rätt ytor och sånt där, utan vi liksom bara, ja jag vet inte, han blir nedstängd på något sätt. Han jobbar mycket så här felvänd och sätter andra bland annat Boder där och i lägen liksom och får nicka och stånga och så, men det är liksom knappt vi försöker nå honom en enda gång. Ja, men jag håller med och det är som det är, så han gör det ändå bra i sitt hagelspel han kan, men han har ju själv sagt och det vet man ju, han är ju snabb i djupled och han vill vara löpande spelande. Men jag menar han får inte en enda djupledsboll. Och det jag menar jag vet inte, han får inte ett enda läge nästan som du säger. Det är att han är nästan nå bollen med något huvud någon gång och får huvudet på träffa bollen med huvudet någon gång, men ja, det är inga bollar i djupet på honom. Vi skapar inte heller, alltså vet inte, kanske ska vi ha några klipp här när vi pressar högt i banan. Mm. Första halvlek, 3 klipp på varandra där när vi alltså antingen de tappar boll eller vi bryter och vi skapar lite lägen. Det känns som liksom det är lite, vi skapar våra lägen när vi har en bra press som sitter och vi bryter boll. Så är det ofta. Det är här vi får våra lägen, men spelmässigt så är det inte jättemycket lägen vi skapar själva i den här matchen, utan det är när vi bryter boll eller de tappar och vi kommer runt, men liksom själva när vi driver boll, har bollen i laget, då skapar vi inte speciellt mycket lägen tyvärr. Det är också att de här som vi ser nu, det är ju bra bollvinster vi kommer till lägen, men de kanske ska vara ännu bättre lägen för de här. Det kanske ska vara mål på några av de här till och med. Ja, verkligen. Det är väl det som är problemet också, att vi inte lyckas utnyttja det, för att Sirius inte speciellt bra den här första halvleken. Nej. Och vi stoppar ju deras ganska dåliga passningsspel. Ja, smart, men då måste man också göra någonting mer av dem. Det här är ju Gais matchplan. Sirius är generellt sett inte speciellt vassa. De har inte så mycket eget spel. Nej. Och här lyckas vi förstöra det. Men då måste man ju också omsätta det i 100% målchanser. Nej, för annars funkar ju inte matchplanen. Och här valde ju 3 klipp, men jag tror det finns säkert kanske 7-8 klipp totalt. Bara i första halvlek. På exakt sånt här. Ja. Men där vi antingen slarvar bort sista passen, eller du vet, det är ett inlägg som går över någon, eller vi tappar boll eller skjuter utanför, eller vad det nu kan vara. Och det är ju liksom, när vi inte skapar chanser mot egna spel, utan det här är en del av vårt spel, då måste vi vara effektivare där liksom. Är det det som är det nya Gaisen nu, Fredrik Holmberg? Att inte göra mål. Vi har de här sommarsvackorna, målsvackorna som kommer stötvis. Men vi har haft målsvackor hela säsongen faktiskt. Alltså, om du kollar, ja, jämfört med förra året, absolut. Vi har ju inte gjort tillräckligt mycket mål från match 1 liksom, om vi ska vara ärliga. Vi har inte gjort mål, vi har gjort 1 mål på 3 matcher då, vad blir det? Ja, 1 mål på 3 matcher. Det är ju inte alls särskilt bra. För nej, det håller inte. Nej, jag är inte särskilt orolig så länge vi fortsätter att ändå prestera. Ja, ja. Jag tycker ändå att den här prestationen skulle kunna bärga både 1 eller 3 poäng. Men det är ju många av de matcherna vi tog när vi hade den här riktigt bra majperioden var ju att vi hängde bollarna ofta ganska tidigt i matcherna och fick utdelning på just att vi gick ut och typ bara böljde över motståndarna som vi i stora delar liksom gör i början här också, eftersom att Sirius inte kommer någonstans. Men när vi inte sett de där lägena så, ja, om man spelar i Allsvenskan då blir det jobbigt. Då kan ju liksom inte vi backa hem heller och liksom kanske börja vänta på motståndares misstag och sådana där, det spelet. Men även liksom Bayern förra matchen, andra halvlek, första 20 på andra halvlek, men vi raddar upp målchanser och hörn fasta och ändå så gör vi inte mål. Och dessutom nu släpper vi in mål på fasta idag i den här matchen igen, va? Mm. Det är vårt 5:e insläppta på fasta, tror jag. Jag tror det är nästan mest. Det är bara Sirius som har släppt in mer på mål på fasta situationer i Allsvenskan. Jag tror vi gjorde vårt andra mål på fasta den här matchen. Det är inte heller tillräckligt bra. Nej. Så vi får liksom inte de här enkla målen då. Tvärtom, vi får dem mot oss. Vi släpper in mycket mål på fasta. Vi gör inte mycket mål framåt på fasta. Så då får vi inte de enkla målen. Då måste vi spela oss till målen. Och då när vi inte gör det heller, då blir det inte mycket mål. Plus att vi då ger bort, som du säger, ett enkelt mål i helt fel i matchen. Ja, visst. Det är egentligen andra målet också då, såklart. För det dödar ju ännu mer kanske, men
det är mer lätt kanske att 2-1 målet sker än det första är ju faktiskt riktigt, det är för dåligt. Ja, det är för dåligt. Man måste ju också veta om det liksom, men det är något man tränar på. Okej, en mittback är borta från en hörna. Det händer ju. Ja. Eller en spelare borta. Vad gör man då? Ja, det är någon som ska markera. Okej, Axel tappar ju markeringen på målet som du säger, men innan det, två spelare, både Lundgren och Wengberg, går ut mot han som slår inlägget. Det är ju fel. Där är det något räknefel och på bortre stolpen. Det är för dåligt liksom. Det är lite frustrerande att man gör, det är ett psykologiskt jobbigt mål att släppa in. Jag var också, nej, vi gör 1-1 då. Och sen direkt. Ja, det är lite helt... kanske otroligt. Wengberg kanske går på den bollen i första läget istället för att vänta, men det var det. Men det känns jävligt frustrerande att förlora den här matchen, måste jag säga. Det var riktigt, jag tycker det var bland de jobbigare förlusterna i år. För det kändes så onödigt. Ja, det som är så frustrerande är ju att Sirius är rätt kassa. Ja, de är inte bra. De har en helt okej period där. Alltså att de har lite energi i andra halvlek när de får med sig målet såklart. Men det är inte för att de har inte spelat bra. Nej. De har fan inte mycket eget spel. Alltså hade jag helt på Sirius hade jag fortfarande varit orolig för deras 15 kommande matcher. För att de är inte speciellt bra. Nej. Men då är det så jävla irriterande att vi åker därifrån med 3-1 förlust. För Vi är ju mycket bättre egentligen. Jag vet mycket bättre än fotbollslag i första halvlek. Jag tycker inte att vi har en jättebra första halvlek, men vi är klart bättre än Sirius. Alltså, vi är ett bra fotbollslag, det är inte de. Men ändå, snart skiljer lite många pengar mellan oss och Sirius. Det känns lite bra. Och också i andra halvlek, jag tycker inte riktigt att vi tar momentum där. Liksom. Vi har 1-1, men sen när de får 2-1, efter 2-1, tycker inte vi spelar så jävla bra som man kan förvänta sig. Efter vårt trippelbyte, tänker jag, nu jävlar, det kommer Aron in, nu kommer Gio in. Ingen av dem gör ingen speciellt stor inverkan på matchen överhuvudtaget. Och det var en av de tre som i stort sett var bäst nästan mot Hammarby. Ja. Och det är liksom lite för ojämna prestationer. Gio spelat många minuter mot Hammarby. Nej, men visst, han kom in och gjorde det bra. Så pigg ut. Ja, visst, då har hon med, men liksom det första hon gör är tappa en boll. Och sen så, de kommer in och gör ingen effekt på matchen. Och vi liksom, om vi ska vara ärliga, på slutet så är det väl typ Sirius har typ ner bollen oss sist. Ja, visst. Det känns som nästan. Borde vara mycket mer desperata. Och det är där vi ska göra bollen upp. Vi ska ju bara pressa och målchans på målchans. Men inte jättemånga målchanser vi skapar sista 30. Det här är också en av få matcher där man kanske har känt sig, jag vet inte hur ni känner, men lite kritisk till både laguttagningen och coachningen under matchen, sätter byten och sånt. Jag håller med. Laguttagningen är ju kanske framförallt valet av Filip Gustafsson framför Harun. Mm. Men även, jag vet inte exakt status på Vendin, men alltså att Frey spelar vänsterback igen när Vendin är med och även på bänken. Viss alltså, del av starta Mervan som vissa har varit lite kritiska och sådär. Ja, det är lite konstigt. Men jag antar med Vendin att han inte var redo för 90. Annars jag skulle tro det spelat. Också. Det tror jag ändå. Men, och sen med Filip, jag vet inte. Jag förstår inte heller det. Harun tycker jag är vår bästa central mittfältare kanske. Och Filip, jag menar, han gör ett gediget defensivt jobb, men han spelar inte en enda pass framåt i banan. Varje gång på bollen är det bakåt eller sidled. Han tar två touch, försöker hitta någon, gömmer sig kanske lite. Han är inte tekniskt sett tillräckligt bra och han har inte kanske det självförtroendet i sig, så det är konstigt för mig att han spelar. Det dumma med det också, för att han har ju spelat en match innan den här säsongen. Så hade vi bara saknat hade vi inte haft någon sexa, men hade ordinarie lag i övrigt, kanske han kan komma in, framförallt kanske en hemmamatch som vi känner oss lite mer trygga. Mm. Ja, det kanske funkar att rotera med honom och ge honom också en chans, han är ju med. Men här när vi känner ändå att vi måste byta ut ganska mycket av laget, det känns lite osäkert. Milovanovic är borta, Åby borta, så det kanske också fel läge att ge honom. Han kanske ska få några chanser i år, men det kanske inte var rätt match i honom. Och det är också, vi har ju två spelare som avstängda som vi vet, som är utvilade och kommer spela nästa match. Ja, så det är inte så att vi behöver lufta laget. Det är ju två som redan är luftade till nästa match. Harun kan gå in och slita 90 minuter och få vila mot AIK på måndag. Precis. Ja, det är konstigt. Jag vet inte om det är för att man vill liksom bodra centralt, att man känner att okej, Phil kan stänga ner det defensivt, att han skulle göra det bättre än Harun. Jag vet faktiskt inte hur tanken gick. Men vi har ju redan lite mer offensiv vägt lag med, eller defensivt vägt lag med Frey som det är. Ja. Alltså, du var inne förut på att vi inte skapar så mycket i speluppbyggnad själva. Ja, det är klart det blir ju svårare med Frey, med Filip Gustafsson, gentemot att ha Vendin eller Harun, eller en Åberg som inte är avstängd. Liksom. Ja, för nu är det Axel och Bodri. Det är de som driver boll och skapar. Ja. Alltså, varenda målchans vi har, då är det Axel eller Bodri som man driver boll och skapar. Och någon gång är det Lundgren och Wengberg på högkanten såklart. Men det är mest det är liksom Axel, både Axel och Bodri också. Ta två dumma gula kort. Ja, Bodri för snack, Axel för tacklingen.
Och sen båda två, framförallt Bodri, kan ju få till. Bodri kan, han kommer sent in i den duellen första, och han är nära när han blir kapad i andra. Får ju Wängberg ta bort honom, ja. Han är ung och de har det här. Det behöver de jobba på. Ja. Men om man tar bort det, de här dumma grejerna, så det är de två spelarna som, det är de som skapar alla våra målchanser, som driver boll, går igenom spelare. Men förutom dem, och Lundgren är ganska, det är också den här matchen tycker jag, Lundgren kanske, den matchen där ett lag ta bort för högkant bäst. Men det är tydligt att de sätter två spelare på Lundgren ganska ofta. De försöker verkligen, första gången man verkligen ser ett lag, nu tar vi bort guys högkant. Mm. De lyckas delvis, framförallt mot Lundgren, ganska bra. Och då har vi inte en vänsterkant. Och det här har vi pratat om så många gånger. Vi har ju inte en vänsterkant som hotar offensivt överhuvudtaget. Och om lag bara börjar göra, stänga vår högkant. Ja, det är gott att spela med Mörven på vänsterkanten då. Ja, det, för mig är det är hopplöst. Ja, och då tillföra till den. Nej, inte direkt. Jag känner mig inte riktigt att det var så illa, tycker jag ändå inte att det. Den gjorde ont, den här förlusten, som ni säger, mest för att jag tycker att vi ändå hade en bra insats i grunden liksom. Det är det som framförallt första halvlek. Framförallt första halvlek liksom. Men jag tror fan, jag hoppas inte de liksom stressar upp sig och ändrar på någonting, utan vi liksom bara fortsätter att jobba på det här och vara rejäla och fortsätta att tro på det vi gör. För såna här med, det visste man väl någonstans när man går upp i Allsvenskan. Det är många lag som får perioder när man liksom inte vinner någonting på väldigt länge. Men grejen är att det är så många lag som får sådana perioder i Allsvenskan. Liksom, så vi vill bara fortsätta mala med det man är, vi är bra på. Vi har ju ett liksom, grundspel. Så att vi fortsätter köra på det. Liksom. Nej, det är inte det. Det menar jag att man ska gå in och ändra massa. Jag tycker, men det här vänsterkanten har ju varit för mig ett problem sedan match 1. Liksom. Ja. Jo, men så är det ju, definitivt. Och där är det väldigt, det ändras ju väldigt lite på vänsterkanten utifrån liksom, men utfall så att säga, tycker jag. Så det finns ju, var det tre gubbar som skulle kunna dra på liksom vänster, men det är ju Mervan som startar varje gång. Och det finns väl kanske en anledning till det, och det är väl det defensiva då, liksom, att man viktar kanterna olika liksom. Men det blir ju en väldigt stabbig kant liksom, med Frej och Mervan där. Och det är också det med att vi inte skapar chanser på nian, det snackar vi om ofta. Att de inte, det beror, alltså spelar man med en anfallare och två offensiva yttrar. Alltså jag vet inte riktigt, alltså är det vanligt att man väljer att vi spelar med två offensiva yttrar, ska en av dem vara defensiv yttrar? Alltså jag vet inte riktigt, man ska väl ha två yttrar som kan hota och slå in bollar och attackera, tycker jag då. Om man ska också få chansen att en IA ska få alltså lägen att göra mål i boxen. Ja. Då räcker det inte att serva bollar från en kant. Vad är lösningen nu mot AIK då? Är det Vendin Thomas som ska spela? Men det lär väl göra nu. Han har gjort 20 minuter de senaste här. Han måste ju nästan i med att vi har som har sånt bort. Sånt bort. Nej, alltså han, jag tror inte det. Även om han är 50% så spelar han liksom. Han är Bava eller Haron. Eller Haron, ja precis. Eller i alla fall. Ja, det känns lite som nu är med de här ytterligare två avstängningar, att vi kommer komma ur en liten sån avstängningsbubbla på något sätt som många lag har, när det ryker lite gubbar liksom några matcher på följd. Och förhoppningsvis kan vi mönstra liksom det laget som Fidde vill mönstra utifrån hur han vill spela, inte bara på grund av som bara är avstängd och så. En spelare som riskerar avstängningen, det är ju Frej, och han lämnar nog att se på ett par matcher i alla fall. Så att. Och sen det är ju ändå dubbelmöte också mot AIK, jag menar, då kommer väl Axel och Bodri in i andra matchen och får chocka AIK. Ja, så får det andra chocka AIK i första matchen. Ja, 100%. Sen om man ska liksom försvara insatsen lite, så är det så här att alltså, de får ändå till kvitteringen i andra halvlek i ett ganska bra läge när det är ganska lagar mycket tid kvar att liksom få matchen dit vi vill ha den. Det är ju bara som ett klumpigt anfall, alltså försvarsspel i en kontring från vår sida som vänder matchen på en sekund. Hade man fått undan bollen där och få köra på i 1-1 läge, så kanske Gais hade vunnit den här matchen. Ja. Det var ju känslan, tyckte jag, när vi gjorde 1-1, att okej, men nu kommer vi trumma på och vara bättre än dem. Ja. Sen klart, ger man bort det direkt, hade vi bara lyckats få undan en tå på bollen där, men vet vad som hade kunnat hända efter den kontringen liksom. Så är det ju, det är små marginaler. Jag menar, det är som mot Hammarby liksom, att vi inte får in bollen där, så har vi 3 poäng där. Och det är klart det är små marginaler, men det sätts ju också såklart lite i skallen att just med att man inte producerar framåt. Ja. Och nu har vi liksom en situation bland niorna med Hedlund och Lundström, där de har startat varannan match. Kanske kommer vara lite så. Om ingen av dem gör mål, då blir det också lite, man är osäker, man vet att man kanske blir
man får inte starta nästa match. Mm. Alltså, det är alltid så här, det är press på nior att göra mål. Ja, ja. Och vi har ny spelare och vi har Ola Holmström som har varit omgärdad av lite rykten och så och verkligen vill visa och få in bollen. Så kanske inte har spelat helt på topp. Alltså, det är inte en optimal situation för dem. Nej, det är det inte. Jag tycker att det var konstigt att Hedlund inte fick starta om han nu var 100 fysiskt. Mm. För så bra som han ändå var i de 60 han spelade mot Hammarby. Så tycker jag att han hade passat perfekt, tänker jag, i den här matchbilden mot Sydö också. Det tycker jag är lite konstigt han faktiskt. Han sa i alla fall när vi pratade med innan Bayern att han kanske behöver 3-4 matcher innan han är 100. Ja, det kan ju vara det då. Men det är klart, man kanske, kanske har lite träningsbaksmälla efter det, liksom, nu inledningen här. Ja, jo, absolut. Ska vi kolla på lite statistik eller? För det är faktiskt ganska intressant just den här matchen. Här, ni som ser, jag ska också läsa upp. XG då vinner ju Sirius såklart. De vinner ju med 3-1. Men 1-93 har Sirius och 1-56 har Gaisen då. Och om ni kollar även på skott här, ja, så 19 avslut, det säger 19 avslut. Det händer någonting i alla fall. Ja, det är många skott utifrån som vi tar i och för sig. Bodri är nära några gånger. Jag gillar det dock. Sen är det några som är riktigt dåliga. Men också några. Bodri har ju två riktigt bra. De är ju bra. Lundgren har ju ett som är ganska bra. Och sen så har vi det som vi pratade om, Harun då, som skjuter, som håller på att trösa. Alltså, jag har ju saknat det lite tidigare matcher. Mot Hammarby var vi ganska fega de lägena. Så det är jättebra och det är ju inte långt. Alltså, Bodris två är ju två riktigt bra. Alltså, så att, det där är positiva siffror, oavsett om de är utifrån eller inte. Jag såg det. Det var faktiskt det där läget med skott när Hedlund ändrade halvlek. Det var det med högst XG faktiskt var lägen. Så det var nog inte offside då. Men det var i alla fall med XG-statistiken. Ja. Ja, som vi ser, 6 på mål av de 19. Sirius hade 14, bara 5 på mål. 10-6 gör det inte, guys. Det brukar se ut så, men vi är väldigt ineffektiva. Ja, vi hade ju 10 hörn mot Bayern också, tror jag. Och hade, exakt. Det känns som 5 av de här var första 20 minuterna kanske. Eller, ja, något sånt. Ja. Men ja, vi gjorde ju ett hörnmål, va? Ja, och sen ser ni bollinnehav 40-60 ungefär till... Sirius hade mer boll. Men varför tror ni, alltså jag tycker ändå, varför tror ni att vi inte lyckas etablera mer tryck i andra halvlek efter 2-1? Det känns som inte liksom, jag vet inte. Jag såg om första 70. Jag såg inte, orkar inte se sista halvtimmen av matchen igen. Men jag vet inte, ni kanske har en bättre bild. Jag vet inte varför vi inte liksom, vi lyfter inte laget. Vi kommer inte upp. Nej. Jag vet inte varför. Ja, bra fråga. Det är liksom kanske våran, några av våra sämsta 20 minuter i år på något sätt. När det är så här, bara som dålig kvalitet. Dålig touch, dålig timing i allting liksom. Jag vet inte om de blir stressade i det läget eller någonting, men... Ja, det är jävligt konstigt. Det känns ju som inte påkopplad riktigt. Vad tycker du på sen? Du brukar ha en klok analys. Nej, jag vet inte. Det känns lite som i andra halvlek som att de, om man tänker på första halvlek när de typ tar taktisk timeout typ 3 gånger med skador och fake-skador. Och sen snackar de väl ihop sig i halvtid också lite om hur de ska göra för att liksom, och det blir ju lite rakare, det blir mycket mer diagonalpassningar också i luftpastejer från deras sida som gör att de kan dra isär oss och de slipper vår jobbiga första press liksom. För det är ändå förvånansvärt för ofta lag, jag antar att de pratar om liksom att guys kommer komma ut nu och liksom jaga ner er, liksom, behåll självförtroendet och fokus, och så är det så många lag som misslyckas med det. Ser liksom helt förvånade ut över att det här händer, men det måste ju vara liksom någon självuppfyllande profetia för dem nästan, att liksom shit, guys kommer komma. Liksom, men de snackar ihop sig, antar jag, och lugnar ner sig lite och liksom slutar slå fel bollar, och då blir det ju bättre för dem och sämre för oss och så. Det är ju, även om upprinnelsen till målet, 2-1 målet är kanske mer nästan som en halvrensning, så är det ju också en väldigt snyggt, liksom, diagonal pastej över till andra sidan där, men framförallt mottagningen som är bra där. Men kvalitet. Ja, lite lugnare känner jag väl att de är, och så blir de, får ju mer självförtroende när de hänger två relativt enkla kassar också liksom. Och drar isär guys med lite djupledsbollar och lite mer diagonala bollar. Så att det, kanske det är liksom att guys vågar inte riktigt gå upp i pressen på samma sätt om vi inte helt får dem dit vi vill först. Liksom. Nej, för det ser man i andra, alltså, om man kollar på bara de här klippen liksom, man stressar fram dem. Det är bara första 20 tror jag i första halvlek. Vi firar man högt, pressar högt. I andra halvlek, sista, vi är inte ens i deras straffråd och pressar dem. Nej, men de är... Ni kanske inte orkar. Sirius gör det bra också i och med att de fördröjer matcherna fruktansvärt och de... De ligger ju ner hela andra halvlek. De kastar ju bort 20 minuter och andra halvlek. Ja. Och så blir det dåligt tempo. Det är det här, fan. Tyvärr kommer vi nog gå mot effektiv tid i fotboll. För det är så här lagen gör nu för tiden. Och målvakter och utspelare, det är inte bara Sirius. Det är inget att gnälla över.
Men det kommer ju sluta med att vi nog hamnar i effektiv tid. För jag menar, lagen, du tjänar så många minuter per maskning liksom. Du får en minut tillägg på 3 minuter maskning. Då, ja, det spelförsörjande spelet kommer, ja, tror det kommer begränsas till slut. Ja, men det är inget att skylla den här förlusten på överhuvudtaget. Men... Toker tar profetior. Ja, det är en profetia jag har inom 10 år av effektiv tid. Man får väl se som någon slags kvitto då på att lagen måste ta taktiska timeouter när de möter oss, liksom, att vi gör något rätt. Ja, så är det, ja, verkligen. Men det är frustrerande. Ja, det är alltid frustrerande på läktaren när man ligger under. Ja, så är det. Men hade det varit motsats hade jag varit glad om våra spel låg ner. Så är det ju tyvärr. Har du något mer ni vill ta från matchen innan jag går vidare på... Ja, men vi kan väl ändå... hylla de som hyllas på. Bodri och Henriksson som rinner på gör ju sina bästa matcher. Ja. Eller inte sina bästa. Henriksson har gjort fler bra insatser. Han var mycket bättre än man var mot Hammarby. Ja. Mycket mer bidragande och mycket bättre timing. Och det, han är ju med jättemycket. Och Bodri kanske gör sin bästa match. Fortfarande ett onödigt gult igen. Ja, men det pratar han ju själv också. Ja. Han bara, jag måste börja stå upp. Så här. Och det börjar på träningen att jag måste stå upp. Man kan inte slänga sig så. Liksom. Det är ju... Det vet han om och det måste han ju, det är ju det han måste ändra. Och Bodri måste också liksom vara mogna att men det kommer. Snacka. Men det kommer ju. Men de gör ju mycket. Jag har hört lite, du vet, folk som snackar om att att vi släpper in mål och förlorar när Bodri spelar till exempel. Kolla på målen. Bodri inte ansvarig för något. Nej. Det är liksom en fast situation att det är dravel liksom. Det är en jättespännande spelare som är första seniorsäsong. Alltså det är otrolig potential. Han är liksom 19 bast och det han gör med bollen, så han kan, alltså så den tekniken och tryggheten han har och även styrkan som när han går förbi på kanten i den andra halvlek. Han trycker sig förbi liksom, står upp, han vänder på mitten. Jag menar, det är en spelare som har otrolig potential. Så skulle han bara sätta dit avsluten som mot Kalmar liksom, då är han ju för bra för allsvenskan redan. Så det är verkligen en spelare jag tycker ger chansen. Problemet är snarare än att det är en risk defensivt är att han har lite svårt att limma med sina medspelare i offensiven. Att han får göra lite mycket själv kanske. Och det gör han fantastiskt bra. Men han måste kunna generera det, att han måste kunna hitta tajmingen med dem runt omkring sig. Men det kommer ju ta tid såklart. Det är ju förståeligt. Han har inte spelat Gais så länge och han är väldigt ung. Så att, men det kanske är lagets insats hemma. Men jag tycker också det är ett problem för att det är väldigt bra att säga det. För det är just det, om vi kollar på högerkanten. Då har vi Axel. Som har ett samarbete med Lundgren och Wengberg. De har ju sin högkant. Men vilka är det Bodri ska samarbeta med? Mervan och vem då? Mervan och Frej. Frej, jag menar, det blir, han är ju tvungen att göra själv. För om han slår ut bollen till Mervan så kommer inte Mervan hinna bollen. Och centralt har han Filip Gustafsson bredvid sig också den här matchen. Så det blir ju att liksom, skulle Bodri vara på högerkanten istället för Axel, då tror jag att han hade hittat det i samarbete. Jag får väl vara den som är lite då, inte så anti-Mervan här, för vi får ha lite nyanseringar. Gör ändå sin första poäng väl, och sliter ju väldigt mycket. Och känns som att han är årets hackkyckling, och det känns som att det alltid ska finnas en hackkyckling i den här jävla föreningen. Alltså... Och det stör mig lite, och jag vet, vi kommer kanske behöva prata om det ännu mer, för... Snart blir han väl också petad med tanke på att det händer inte så mycket. Han kommer bli petad. Men någonstans måste vi också så här, han är inte liksom, han är inte roligt att vi förlorar. Nej, det är klart inte annat att vi förlorar. Och jag ser Mervan som den största legenden i hela vårt lag. Ja. Jag älskar Mervan och att han visar hjärta och allting. Och jag säger inte bara som reaktion till dig, jag säger till reaktion som jag läser väldigt mycket på internet. Och alla andra verkar ju vilja peta honom. Det kokar väl ner just till de avgörande lägena. Det är där just att han hade satt de här lägena känns som tidigare, men att det liksom, sen tar ju åldern ut sin rätt. Jag menar, kolla, han är ju på sista refrängen. Det är inte ovanligt att en spelare, så framförallt någon som har varit liksom lite legendarstatus, som har varit bra länge, något år är det sista när de blir sämre. Kolla på Cristiano Ronaldo i Portugal liksom. Det är inte, det är hackkyckling absolut, men det är också, han är en av de tre offensiva spelare, ska göra poäng. Och sen det är ju det som kanske gör att det verkligen ser så dåligt ut ibland, i för att han har blivit så långsam. Det gör ju att han liksom inte når bollarna riktigt. Han, du vet, det är ju det som gör att man känner, alltså det är enkelt att bli frustrerad på honom när han inte har snabbheten också. Så att glömma om att han också har, han har ju inte kaptensbindeln, men de har ju delat ansvar. Och han har måste kunna sätta honom på bänken ändå. Det är klart man måste kunna. Annars är det ju ett felval på kaptens... Någonstans måste vi också lite på Fidde, det är han som tar ut laget. Jo, jag vet. Det är men det han tar ut. För mig handlar kritiken mer mot Fidde den här matchen än mot Mervan. Att han gör ett par fel, alltså både i laguttagningen och i byterna, att de kommer fel och blir för sent och sådär, snarare än Mervan. Ja, och det, också, det som förvånar mig också är att han är någon som spelar mest. Det är just det, alltså det är det som lite förvånar mig. Alltså jag säger inte,
Men han är den som spelar mest. Alltså ofta, liksom, visst han byts ut, men liksom nästan alltid starta. Visst, jag tycker Gigi har varit bra. Men Bodri kan väl... Jag tycker Bodri nog är bättre på mitten, men jag skulle hellre ha Bodri på vänsterkanten då kanske. Ja. Men jag vet inte. Vi får se. Ja. Det är ju, Värva har jag sagt. Ja. Kanske vi se vad som händer där också då. Innan vi går vidare på andra matcher i den omgången som har varit... Ska vi väl snacka om anfallare på väg ut. Jakob Love är väl nära en flytt till engelska tredje ligalaget Burton Albion. Det kanske redan är ute nu när det här kanske släpps. Vi vet inte, men det kanske det. Och det är väl att låneavtalet bryts och guys får ersättning från Helsingborg. Ja, och hur mycket det blir det får vi se, men ryktet går att Sköldmark har varit stenhård i de här förhandlingarna. Ja, för det är så guys har ju rätten att säga nej. Ja, visst. Så därför kan man ju kräva X procent av den här övergångssumman, ja, för att släppa dem. Fan vad fotbollsvärlden är konstig ändå. Alltså, ska League One-lag hitta en spelare som är i svenska ligan, som är utlånad från ett annat lag i samma liga. Bara fan är britt. Men, och som inte har något, som någon klausul. Ja, precis, bara för att han är då halvbritt. Alltså det ser konstigt ut. Jag tror de har en svensk koppling också. Ja, Nordic Football Group eller någonting äger de. Ja, men även det liksom. Ja. Det luktar ju såhär italiensk 90-talsfotboll med utlåningar hit och dit och halvägsavtal. Och platsar han i League One? Ja, men det gör han. Det tror jag. Det tror jag han gör. Okay. Det tror jag han. Ja, jag vet. Jag är inte säker heller på att han gör det alltså. Nej. Han är så jävla. Han har ju fan knappt platsat i Gais. Nej, jag vet inte, i League One är Gais klass liksom. Nej, jag vet inte. Det är underlaget Champions League. Det tror jag det. Ja, men det kanske det. Jag tror nog det kan vara det. Ja. Det tror jag. De har ju mer resurser i alla fall. Alltså, de har ju mycket mer pengar än vad Gais har. Ja. Att, vad tror ni då? Kommer vi plocka in en ersättare? Nej. Nej. Jag tror inte det har vi redan gjort. Ja, det är såklart, alltså vi spelade ju med två anfallare innan, vi var i Hedlund. Ja. Så det blir ju samma som vi gjorde innan, och det är återigen, får vi en skada så är det jobbigt. Men kanske blir det vänster ute då? Ja, ja, för Hedlund kan ju spela på vänstern också, det är också, ska vi också nämna där, det är, Hedlund kan ju vara ett alternativ till Mervan på vänsterkanten. Det har ju Fidde själv nämnt, att Hedlund kan spela på ytterpositionen också. Mm. Så i så fall... Så kan det ju vara värt att ta in en antingen anfall eller en ytter. Vi får se. Ja, det är ju lättare generellt sett att hitta en som kan konkurrera på vänsterkanten än en till som kan konkurrera som central anfallare i det här laget. Så jag tror det är större sannolikhet i så fall att vi ser Hedlund som central och att vi skulle om någonting förstärka på vänsterkanten. Ja, det tror jag med. Och det, det är vänsterkant jag tycker vi ska förstärka på. Så jag tror det är vår kanon. Sen vet jag inte hur lätt det är att hitta någon. Det var väl att snacka om här, vet han, Öster. Viberg. Men jag vet inte vad det var för rykten heller. Men det hade ju varit en kanonvärvning. Han har väl högre lön än samtliga våra anfallare så då. Antagligen. Vi får se, vi har ju också en talangfull anfallare i U19 som kanske får lite chanser då, om beroende på om det kommer skador och sånt. Så kanske inte värvas heller. Skitsamma, nu ska vi snacka om matcher som har varit. Här då säger vi då, ni som ser. Mjällby vann igen mot Malmö. Ja, man får ju berömma Mjällby. Man får ju berömma Mjällby så att de gör ju en otrolig säsong. Det är ju bara de fortsätter imponera. Ja, det gör de fan mig. Sen har vi Djurgården Värnamo 1-0, Kalmar BP. Kalmar är fan fast där nere snart. Haveri. Och Västerås Norrköping. Nej, vi snackar om de ligger sist. Ja. Ja, det är de Alm är kvar. Jag vet inte, Norrköping har ju, de har ju varit otroligt dåliga så länge nu. Ja, jag såg någon intervju efteråt, skriven intervju. Uh-huh. Han ställde väldigt konstiga motfrågor till journalisten. Han har ju alltid varit sån mot journalister. Ja, men det känns han är som att han är kommunikatör i grunden, vilket gör det mycket roligare. Det är så dåligt på att hantera media. Ja. Det är så roligt när det något går emot honom. Så här har det ju varit alla klubbar, även i Häcken. Ja, och så visst. Vet jag att han blir ju så jävla gnällig. Ja, han blir som martyr. Så det är nog inte roligt i omklädningsrummet i Norrköping. Finns ett fantastiskt klipp. Jag tror han jobbade för Stadium eller någonting som kommunikatör innan han blev huvudtränare av AIK, när han ska vara med i, heter det Plus, eller vet du det, konsumentprogrammet och ska försvara ett par fotbollsskor. Det är otroligt roligt. Han är samma attityd där som man har i intervjuerna när det går roligt. Mitt kulturtips är att se intervjun med Andreas Almi Plus. Han känns som en elevrådsordförande. Han och Sverker Olofsson. Linus delar på sina sociala medier. Ja, ska det jag ska rota fram detta. Ja, vi får inte kolla här då. Häcken Elfsborg. 3 mål på stopptid för Elfsborg. Det är 5-3 till slut. Ja, det är synd alltså. Galet. Och idag då, eller ja, när det här spelas in då, så att säga, då är det ju Halmstad, AIK och Hammarby Göteborg. De spelar nu IFK, Göteborg. Ja, precis. Det står. Det blir ju intressant. Det är sånt där som vi alltid älskar, de har live i vår inspelning. Måste kolla vad det står nu. Men vi kan också kolla lite framåt då. Det är ju Sirius ska möta Malmö, Kalmar Djurgården.
Värnamo och Häcken, BP mot Hammarby, Norrköping ska möta Halmstad, Blåvitt ska möta Västerås, Elfsborg Mjällby och så ska vi möta AIK. Det här är ju första dubbelmötet då. Yes. För alla lag spelar dubbelmöten, va? Jag är inte säker på det riktigt, men det kan det vara. Nu kan vi säga att AIK leder med 1-0 efter 30 minuter. Och tyvärr gör jag även Blåvitt här. Jag tror ju att AIK kommer vinna mot Halmstad faktiskt. Mm. Ska vi prata lite om Halmstads sommarfönster? Ja, jag tycker du... De har ju tappat så jävla många gubbar nu alltså. Ja. Först går ju Naim Mohamed sönder med korsbandsskada, va? Mm. Eller någon värre skada, han missar nästa säsongen. Andra anfallaren Viktor Granat drar till Västerås. De köper loss honom för pengar. De tappar högerbacken som är så svårt att uttala, Fosua, som går till Indonesien eller någonting. Sin sista utlandsäventyr. Han ville gå någonstans där det alltid var varmt. Nästa år. Och nu tappar de också kaptenen då, Alamari, som ska gå till polska högsta ligan. De tappar alla de bästa spelarna de har i stort sett. Det är ju en hundbegraven i omklädningsrummet. Så det kanske är att vår superrätta expert Joel Ottolokurren kanske får rätt. Så att Halmstad inte kommer ta ett enda poäng till. Ja, men de skulle ta 20, sa han, va? Ja, de är uppe på, vad är de, 18 eller? Ja. Mm. Ja, han kanske får rätt igen. Nej. Nej. Om vi kollar i alla fall i tabellen då. IFK Norrköping sist minus 20 i målskillnad. Riktigt jävla uselt. Det är så dåligt. Kalmar kvar på kvalplats, och sen har vi då storklubbarna Blåvitt och AIK som ligger där. Ja, som leder nu då, som det sägs. Får vi se hur det går. Ja, Västerås börjar ändå. Ja, det tror jag att det ändå öppnat sig en möjlighet för Västerås här. För att de är ju också bäst sist sits av de här tre sista. För att de har ju varit inställda på att de ska jaga i kapp. Ja. Medan Kalmar och Norrköping var inställda på att det kommer lösa sig alldeles för länge. Alltså det känns ganska, jag känner, det känns ganska självklart tycker jag att både Norrköping och Kalmar kommer att vara bland de tre sämsta. Det känns verkligen så. Och sen är frågan vilka som blir det tredje laget där. Det Värnamo, Halmstad, Västerås. Ja, det finns många där. BP skulle kunna falla ner också. Sirius också. Både AIK och Blåvitt lär ju tyvärr lösa det. Ja, som ni ser där så är det ju ett gäng lag här som har bara ett kryss. Vi bland annat, Hammarby, Elfsborg, Djurgården. Halmstad har inte kryssat enda match. Nej, det är bra att inte kryssa, vet du. Ja, men det är störigt om man själv börjar samla poäng och alla andra lag liksom slår varandra. För det delas så himla mycket poäng till höger. Vi hade kunnat, om bara kryssat lite mer, så hade vi kunnat ha ännu lite, liksom, det är ju en liten lucka fortfarande ner till Sirius det. Där. Ja. Och sen är det ju spelat 14 matcher, det är en del som har spelat 15 nu. Mm. Ja, precis. Sen är det ju också, vi har ju tappat ett par placeringar de senaste gångerna, men du är ju ändå tacksamt poängskörd med 22 poäng på 14. Alltså det är ju så otroligt viktigt att vi tog de här poängen i vår som vi har sagt och många har sagt. Jag menar, då har man råd med det här så kallade, alltså vi har tagit poäng på tre matcher. Men som påsen sa, spelmässigt så har vi, jag tycker Hammarby var det bästa laget vi har mött förutom kanske Malmö och Djurgården då, i den första halvleken. Så jag tror Hammarby har nog bra chans att komma trea. De spelar otroligt bra och det är ett lag som vi alltså kör över i andra halvlek och bör vinna mot. Halmstad i Halmstad-matchen och nu Sirius liksom. Så jag menar, man ska inte måla fram på väggen. Vi kan ju vända serien före Hammarby. Om de låg under nu mot Blåvitt så det var. Ja, de låg under. Ja, och så om vi slår AIK då har de inte tagit poäng. Det säger ju någonting om att poängskörden vi ändå har den så länge. Ja, det är sant. Bara ögnar igenom lite fort här. Ser det ut som att vi har en majoritet av våra hemmamatcher är ju mot alla lagen under oss. Det stämmer. Ja. Så det känns som att hemmaplan är där det kommer hända. Ja. Posten, liksom. Av våra sista fem matcher tror jag. Jag tror vi har typ Värnamo, BP, Norrköping, Sirius typ. Nej, men det är något sånt här som är fem assist. Vi har väldigt många så kallade bottenlagen på sista fem. Ja, vi har ju Halmstad, Värnamo, Gnaget, Kalmar och Norrköping kvar på hemmaplan. Alltså, Djurgården. Det är alla lag utom ett av de sista där. Sista sex. Vi ska säga också att vårt hemmasnitt är ju ändå fem vinster, ett kryss och en förlust, va? Och bortasnittet är typ två förluster. Två vinster och fem förluster. Mm. Ja. Så det är inte så jättebra bortasnitt. Det kanske vi kan hoppas vända. Sen är det ju så, ska alla komma ihåg, att Gais är ju ett riktigt jävla höstlag. Så är det. Det är då vi är som bäst. Det var ju förra året. Och alla år i stort sett. Men vi ska gå och prata om nästa motståndare, AIK på hemmaplan. Nuläget runt 7 500 biljetter sålda. Och AIK har sålt 1600 och förväntade var 2 500. Mellan 2 och 3 000 kommer AIK vara på plats. Så det gäller att vi tar upp kampen. Igen, ja. Mm. Det blir ju spännande med PA-system som Tifo ska fixa till.
Ja. Det yes. var kanske det, på tal om PA-system och klacken, så var det ändå en notering från bortamatchen. Det var första gången vi körde en gång på bästa ståplats utan växelsång. Ja, det var roligt, för i början så var det, man stod själva, man väntar in på att höra returen liksom. Och man stod, det tog ett tag, men sen efter liksom 5-6 minuter då börjar man lära sig det och då funkar det faktiskt. Ja. Men det tog ett tag. Ja, för jag tror väl att liksom orsaken till att det började lite med växelsång var ju för att den var så otroligt otajt när vi började med det där. 2016 när vi stod på den smala strippen nedanför och det, ingen var, ja, det var ju liksom katastrof med den. Ja, den var inte bra. Den böljde liksom runt lite så organiskt. Det var inte det här nu att det blev tre hack liksom, utan folk bara sjöng lite otajt sådär. Så att någon gång längs vägen så fick liksom styra upp den med den här, ja, köra. Spännande. Men sen, och sen också det, liksom, det är alltså så mycket gnäll på klacken och allting, och så en del med rätta såklart, den är dålig. Men man, nu mot AK tycker jag att alla tar sin fan, kriga lite i motgång också, även i klackmotgången. Fan, sjunga och gör ditt bästa, fast det är lite otakt att gå fel då. Så får alla försöka vända det här tillsammans istället för att man typ ger upp och lägger av. Så tycker jag, mot AIK får vi... Du och jag ska ställa oss i kärnan. Ja. Ta tag i det. Ja, min röst orkar jag ofta bara. Nej, men vi kanske kör en halvlek då, så får vi se sidan sen. Vi gamla gubbar. Ja, men då går jag sidan om jag orkar. Ja, alltså, så gör vi. Vi kan lova det nu. Det lovar vi. Ja, det är bra. Fan, då jävlar. Jävlar. På sen kommer du bara över. Ska jag ta mig tillbaks till... Ja, det tycker jag. Mot AIK. Okej, jag får lösa vi tre. Du lovar också det. Ja, ska du med en match per absolut år inte. Kan jag absolut sidan. Inte. Ja, men vi ska snacka om AIK. De verkar göra klart på ny tränare inför oss då. En färing heter det. Han är från Färöarna. Mikael Thomasen. Låter som en fisk. Ja, det låter så. Han har varit tränare för norska Fredrikstad de senaste två säsongerna. Som han tog upp från andra divisionen till högsta ligan för första gången på 11 år för klubben. De har tagit en ganska stabil debutsäsong där då, tror jag, nu. Eller debutsäsong, men ja, för första gången på 11 år då. Han är en bluff. Han hade ju det här Klaxvik innan, det färöiska laget som ni vet, slog ut Häcken och annat. Storlaget. Ja. Han hade ju redan lämnat då, så de har ju gått bra trots även efter honom. Men han verkar inte vara någon bluff i alla fall i Norge då. Nej. Får vi se om han kan rädda upp AIK. Får vi se om han är på tränarbänken eller inte. Nu har jag en vecka på sig, så att han borde vara det. Man vet vi får tro det. Var inte han Miller som var AIK? Alex Miller. Var inte han i Norge innan? Det innan kan nog varit, ja. Aha, eller så var det efter. Han misslyckades i alla fall. Jag ser det som ett tecken. De har ju väldigt mycket... Nu var han i Färing då, men han har ju varit i Norge. De har ju väldigt mycket Norge-kopplingar med tanke på sin sportchef där i AIK. De har ju värvat också norrmän, va? Centrala mittfältan, va? Persina och massa andra och... Ja, exakt. Tyckosen, är han dansk eller norsk? Alltså, vem bryr sig? Nej. Det låter lika illa. Nej, men AIK efter tufft. Ja, deras fem senaste då, om vi ska räkna här från bakifrån innan dagens. Senaste de vann var ju 27 maj när de mötte Blåvitt hemma 5-2, minns man ju. Sen förlorade de borta mot Häcke med 4-1. Sen var det uppehåll då, träningsmatch mot norska Viking såklart. Förlorade de med 2-1 och sen mot Sparta Prag förlorade man med 3-1. Och nu efter uppehållet så förlorar man ju hemma mot Kalmar med 2-1. Och nu ser det ut som man leder då mot Halmstad borta. Ja. Det hade ju varit gött, jag har inte läst det sista nu dagarna här, men Pittas är ju på väg bort. Ja, han är ju deras bästa spelare. Liksom. Det hade ju varit gött att slippa honom på måndag, helt klart. 8 mål och 2 assist har han rakat in. Han gjorde ganska många i höst också, va? Det känns som att han har varit deras bästa spelare. Absolut. Ja. Rui Modesto, höger wingback eller högerback, han har flest assist, 5 och 2 mål. Det är de två överlägset bästa. Han har också ryktats bort, sett. Vi får se lite vad som händer. Och sen Saletrosa. Han är jävligt bra. Han är faktiskt jävligt bra. Han spelar ju lite annorlunda i det här året än han gjorde förra året, för då var han lite mer som en nummer 8, nu är han mer som en defensiv mittfältare som inte gör mål eller poäng lika ofta som jag gjorde i fjol. Men han har gjort några viktiga poäng. De har ju ett jävligt bra lag. De har många unga, fina spelare. Men de har ju inte, alltså, de har ju vunnit ena matchen med 5-0 och sen förlorat med 5-0.
De har säsongen där AIK, men då börjar ju så nu. Jag kommer ihåg att vi satt här efter första två gångerna och sa kolla nu är det gamla AIK, de spelar inte så bra men de håller tätt bakåt. Ja, exakt. Du vet det här klassiska AIK man känner igen. Då så tänkte man nu är det AIK igen och de kan nog, jag tror jag satt här och sa de kan nog komma två liksom. Ja, exakt. De kommer inte släppa in något. Ja. Och sen efter det har de ju bara tappat allt. Ja, men, 29 insläppta. Ja, 29 insläppta mål liksom. Ja, det är så det är alltså. Samtidigt nu har det varit uppehåll. Nu får de en ny tränare och de får vinst idag så kommer han det. Ja, man, vi får hoppas att de inte börjar bli bättre. Ja, jag har tagit ut några klassiska bilder att kolla på. Från möten med AIK hemma. Mm. Den här rackaren. Den kommer jag ihåg. Det kommer du nog inte ihåg. Den har vi tagit från min och Joels bok då, om Karl-Alfred och Sanne. Det är ju Karl-Alfred där som verkar nickat bollen i händerna på målvakten i AIK. Notera deras gulsvarta strumpor. De hade, ja, de hade det på 90-talet med. Nej, men. Och så nummer 9 med ryggen här är ju Bertil Jompa Andersson. Den här matchen spelades september 57. Vinst med 3-2. Dubbla mål av Karl-Alfred. Mm. Det var mycket folk. Ja, jag tror det var typ 10 000 Bullevi. Ungefär. Sen har jag en bild till. Något modernare. 2011. Lite mindre folk. Ja, lite mindre. Det var just på, helt tomt på den sektionen där. Alvaro Santos firar med Romario här. Han gjorde dubbla målen i 2-0-segern mot AIK. Ja, fantastisk match. Ett väldigt snyggt mål i alla fall minns jag. En grej gjorde väl båda på slutet, 2-0-målen tror jag. Eller, var det Santos sköt i gaven? Nej. Första målet fick han assist av Bassumbeng och andra av Andersson heter jag. Ja, det är 2-0-målet som är de tre brassarna. Ja, jag kombinerar ihop Romario och Andersson. Det är för lite brassar Santos. Nu. Ja. Den här bilden är tagen ifrån året det hände, 2011, den boken. Så jag vet inte vem som är bildtränare, kollar jag inte upp en. Från den boken är det, i alla fall. Ja. Och det var ju faktiskt senast Gais vann mot AIK. Juni 2011. Är det så? Ja. Det var två gånger 2012 och sen en gång i kuppen var 2017, eller? Ja, precis. Skyttehåll, ja, eller vad fan det heter. Ja. Förlust med 1-0, tror jag. Ja. Ja. Vad tror viktig vi? Match. Ja, viktig match igen. Vad tror vi om... om laguppställningen så. Vi får ju tillbaka Åberg och Milovanovic. De lär ju starta ju. Det tror jag. Ja, vem startar de ihop med då? Bodri Henriksson är borta. Ja, det... Lundgren kanske ner på mitten? Nej, jag tror inte det. Det var kul att se Harun som åtta. Jag lyfte ju lite det tror jag förra veckan. Sen om man kommer göra det, det vet jag inte. Nej. Men jag hade gjort så. Det hade varit kul att se honom. På Lindberg då? Myggan? Ja, man kan spela. Ja, det var väl någon liten skadekänning här nu. Det var ju konstgräsmatch också, så det är det väl inte. Ja, men absolut. Men det är sant. Det är kanske det som är det som kommer att hända. För det som är om man startar Ron också, då har man ingen... Då har man ingen att byta in dem, om de inte byter in Filip då. Om de ska spela 90 minuter allihopa. Ja. Sen är ju Friday varit tillbaka lite i träning nu. Så jag vet inte om han är så aktuell för en start såklart. Men han kanske kommer ett inhopp om inte allt för länge tid. Vi får se. Mm. Det var ju intressant. Jag tycker det är lite synd att vi saknar Bodri nu när han har gjort så bra. Och, alltså både Axel och Bodri. Ja. Det är tungt att sakna dem samtidigt, de tycker jag. Men som du var inne på lite för en stund sen, släppa lös dem sen. På Friends en vecka senare, det kommer ju bli roligt. Jag kommer inte veta vad som väntar. De tror att jag inte har dem längre. Alltså, Axel kommer ju vara övertaggad bara för att det är Friends och AIK. Och Bodri har ju sitt förflutna AIK, så han kommer ju vara taggad också och komma tillbaka i Stockholm. Så, så är det. Ja. Men, det blir härligt. Ja, det blir spännande. Det blir väldigt spännande att se hur vi startar. Rent, för det är många positioner som är vänsterkanten, nian, mitten. Det är väl backlinjen som känns ganska given. Ja, vi vet ju inte riktigt hur det är med Anne Skala till exempel. Och ska Bäckman starta och Vendin Thomas starta som inte har haft så mycket minuter då. Men Vendin lär ju starta nu. Det lär han nog göra, ja. Vi får se. Det blir spännande. Och har ni inte köpt biljett till AIK hemma så gör det, vad fan. Det blir ju skitkul. Ja, verkligen. Ja, jävligt roligt. Måndagsmatch Gamla Ullevi i Allsvenskan mot AIK. Det blir i juli. Det är som du säger, måndagsmatch just, du vet. Sen måndagsmatch, det är förhoppningsvis lite liksom mörkt men skönt. Kanske lite regn. Det blir nice. AIK, har vi haft grisigt, någon... rött kort tidigt. Jag ser det. Har vi haft någon vardagsmatch på hemmaplan i år? Alltså? Ja, har vi väl. Jaha. Vilken då? Derbyt. Derbyt, okej. Okay, ja. Det känns som en någon mer eller? Det känns knappt som. Ja, jag kan inte sånt. det var ju tur. Nej, jag har inte kollat upp det. Jesper kollar upp det. Nej, men det är nog derbyt jag som du säger. Ja.
Nu ska vi kolla på lite ungdomslag. Först ska vi nämna att U17 har faktiskt kvalificerat sig till A-slutspelet i SM. Det är kul. Jag tror du skulle säga Gotia Cupen. Ja, det kommer efter, nu. Efter en dag. Här, Gotia Cup. Här har vi gjort en liten lista då. Det är bara tre guyslag med. Det är alldeles för dåligt, men det är som det är. Så ni ser Boys 11. Varför det är tre, det vet vi inte. Ja, det, det är väldigt skumt det där. Vad händer där? Det finns där? Lite olika ena anledningen som det skulle kunna vara. Skulle vara att guys har varit inte anmält sig i tid. Vad andra som det skulle kunna vara. Skulle kunna vara att det var fullt. Ja. Vi vet inte. Båda låter ju som samma samma grej. Ja, det, jag tror det är så att i lokala lag då får man anmäla sig i förtid. Väldigt och så om man inte gör det. För jag vet att Frölunda, Blåvitt har lag i alla åldersgrupper. Ja, jag tror det känns som alla lag, alla små föreningar som har alla. Nej, jag sa det också bara typ fyra. Konstigt. Ja, det är något skumt alltså. Det är väl vi och som är amatörerna som inte... Lite skumt. Men vi går tillbaka till den här. Guys, B11, de mötte Blue Wise 96 Schinefeld Schwei. Ett jävla blåvitt lag. De åkte på stryk till blåvitt i alla fall. Blue Wise, 4-0. B14, de vann mot kanadensiska First Mobile Sports Academy med 19-0. De måste ju vara klara för slutspel redan också. Efter det känns match. Så här. Och sen har ju Guys ett pojkar 15 lag med det här så kallade SEF Trophy. Som är då alla elitlag, alla allsvenska lag va? Bland annat, alla elitlag. För sen finns det väl en sån här P17 Elite eller något? Ja, det är den som är inbjudning. Det är den som är den bästa. Ja, det är där allt de här Right to Dream från Ghana är med. Mm. Men här blir det i alla fall förlust tyvärr mot Djurgården. 5-1. Ja, och imorgon tisdag då, som några kan ta sig till de här matcherna. Kviberg 4, då är det B11 igen. De möter Prep Schools Puma Green. Från England, klockan 20:12. Spelar de i skoluniform? Kanske. P14 möter Backatorp IF på Backavallen 2, klockan 10:10. Och så har vi då SEF Trophy-laget som de spelar matchen aldrig så, som någon jävla anledning. Vilka möter de då? På Gärdsgårdsvallen. De möter Oddevold. Jag tror du säger Oddevold. Nej, de här är svenska tror jag. Jo, det är de. Back at farm. 20:20 i Alingsås, om man har vägarna förbi det kanske man tar. Och så på onsdag så har vi... jävla mäktigt lag från Mongoliet. Ja, FC Deren möter Guys B11. 10:40 Kviberg 4 igen. Och på morgonen klockan 9 på Tuvallen 2 då möter man Schultz coaching. Bra jävla namn. Vad är det för namn? Vet inte. Det är tränaren som har tagit sitt eget namn. Som är något med ja, det här Schultz, Mr. Schultz liksom, har tagit sitt eget namn som ja. Det är väldigt konstigt. Och så P15 då möter ju Helsingborg 10:10 på Gärdsgårdsvallen då. Så ser det ut. Det var det jag hade på övrigt tror jag. Om ingen har något att tillägga. Det har vi alltid. Kan ju säga att nästa vecka blir det lite fullspuckat då. Det är ju AIK på måndag. Vi spelar in igen på tisdagen. Och på onsdag ska vi ut och fiska makrill med Agge Wengberg. Stämmer, då kommer det till positiv pressavsnitt. Eller det kommer inte komma på onsdag. Vi ska spela in det på onsdag. Ja, det kommer dröja ett tag. Om hans båt överlever fram till onsdag 24 eller vad det blir. Ja. Det gjorde ni inte sist, vi skulle spela in. Skitsig. Vi ska också tillägga att Hammarkuppen-reportaget är inspelat, klippt och färdigt och klart. Och det släpper vi på fredag. Och vem är det som har klippt det? Jesper Lindberg. Den är legend. Livslevande legend. Nej, men jag måste bara shoota till Jesper som gör ett otroligt jobb i det tysta. Med allt, verkligen. Det är, liksom, det är lustigt när folk skriver kung någonting till den som syns i rutan. Ja, kung Toke. Ja, men det blir, man vill bara skrika till dem att nej, kungen är Jesper och Fredrik och alla andra. Som, ja, men, ja, men det är, du gör det bra du också. Jo, men på allvar. Alltså, det är Jespers jobb. Ja. Otroligt. Enig. Där sitter han liksom, ingen ser honom. Nej, ingen ser honom. Ibland ser man hans hand som sticker in här. Så, då går vi till nästa programpunkt va? Det är ju den här. Veckans attiralj. Fan vad gött det är va? Du har fått en liten egen liten... Du är ingen jingel då? Veckans attiralj. Vilken låt vill du ha? Nej, det ska vi inte hålla på med. Då ska vi se... Oj, kolla, zooma lite gött. Vackert. Det är ju den här. Goa Guys-skivan från 1976. Har ni sett den? Nej. Har ni sett den här? Nej. Men vad fan, ni kan ta fram och kolla lite på den. Ska jag läsa lite på baksidan här. Det är ju två låtar med. Bägge är framförda av Hemvärnets musikkår
sjungna av Sten-Åke Cederhök. Han har skrivit den ena låten, Underbart att vara gaisare, som ju ofta sjunger på läktarna. Och den andra är skriven av Hagge Geigert. Yes. Men framförd av Sten-Åke. Och Kurt Erik Holmqvist står det här. Musik, ja. Ja, okay. Skit i musiken. Vilket år? 76 är det härifrån. Och det var ju då vilka som skulle liksom, jag tror det var en liten tävling där emellan, va? Vilka de skulle köra liksom officiellt sen på matchen och sånt där. Men ni har väl hört bägge, tror jag. Den här finns ju på Spotify nu för tiden. Alltså själva den här med de här två låtarna? Ja. Liksom, ja. Jag tror det är Sten-Åkes, ligger under honom. Det står casting of this is prohibited. Så ja, hoppas, ja men det, de har ju löst Spotify, vet du. Det är inte vårat problem. Men den är ju god den här Heja Geisten. Hej alla kollare på Ullevi, nu ska vi höja ett ramaskri. Fram med basunen och blås till strid så tanterna svämmar Rebes liv. Det är grejer det. Det är mäktigt. Den borde vi fan ta tillbaka med. Den har ju gått en hel del på bortabussarna. Men jag lyssnade åt det. Vad var det med på framsidan? Är det ja, det är en massa autografer här då från... Från gamla spelare. Thomas Blom, Sten Paulsson, givetvis. Vilken raritet. Ja, Kjell Uppling, Enne Fredriksson. Ja, det är massa goda gubbar här liksom. Men det är, alltså autograferna är där? Nej, de är, alltså det är tryckt. Ja, okej. Okay, ja, okay, så ja. Det är inte, det är så den här. Så den går ut. Det här är fina grejer. Jag hade den här som kulturtips när vi hade, då hade Länsman här. Det blev lite tekniskt strul, så jag får återanvända den då. Men det är alltid kul. Veckans attiralle, så hyllade programpunkten. Ja, kanske det är den mest hyllade väl? Jag vet inte, ingen som har sagt någonting om den. Men... Jag har hört det. Jag har också hört det. Ja, väldigt bra. Väldigt bra, tack. Kul. Då kör vi kultur. Jag har varit och käkat en hel på restaurangen sen tidigare. Netflix igen. Ja, i så fall får jag väl tipsa om en bok. Bäst movie med mig, så här är inte så jävla bra. Ja, kulturtips låter väl skittrevligt. Ja, kulturtips. Jag har inte varit där själv för att öppna idag, men Bikts systerkrog har ju öppnat i saluhallen Pastor, som gör pastarätter. Och det är ju Gais-koppling såklart, det vet vi ju sen gammalt. Så dra förbi Pastor. Och Bikt kan också gå förbi jättegärna. Det är ju för jävla god mat och trevligt ställe. Ja, och nu går den här Bikt Garden torsdag till lördag. Just det. Lite god korv annat på utsäljning. Just det, eller, sånt är jävligt härligt. Får vi ja. Återkoppling när du har varit på Pastor eller? Ja, det får jag ju ha. Ja, i kommande avsnitt. Jag har käkat på deras vagn i Gamlestan i alla fall. Och det är jävla kvalitet. Ja, nice, nice. Men pasta kan ju inte bli fel, liksom. Nej. Vad har du för tips då, Toker? Svag tips igen. Men jag har kollat på Netflix. Oh. Det brukar jag inte säga dock. Nej. Nej. Men jag vet inte som jag tycker serien är så jävla bra. Okay. Så därför är det ett svag tips. Ja, eller den är god igen. Jag rekommenderar folk att se den. Den är The Serpent. Om ni sett, den handlar om fransk igen väl, men var i Indien och drogade och mördade massa backpackers. Jo, som man snodde juveler från. Just det. Och så levde på olika identiteter. Och sen så blev han 70-talet va? Ja, och så blev han åkte han i fängelse 10 år i Indien, sen 10 år i Nepal. Och sen nu tror jag han är släppt, för han är gammal. Och så han var med en kvinna också. Jag tror jag har sett 7-6 avsnitt, jag tror det kanske är 8. Den är jäkligt härlig att titta på i alla fall. Så jag rekommenderar att se den. Ganska mysig. Fast, kan man säga så när de mördar massa människor? Det står för dig va? Ja, det får kolla här och skapa den är god är den. Ja, jag har sett den också faktiskt. Den var så trevlig. Och det är ju så här 70-talsstil och exakt, vackert exakt. Och så. Ja, den är ganska, han är riktigt psykopat. Så bara vikarien på sen. Ja, men jag fortsätter på det lite mer så verklighetsbaserade mordtemat här då. En argentinsk film som heter Klanen. Som handlar om en familj då på 80-talet. Där farsan i familjen, patriarken, han är... var tidigare i underrättelsetjänsten, arméns underrättelsetjänst. Jobbade lite så på deras... försvinnaravdelning så att säga. Och nu har ju diktaturen lagt ner för stunden så han har inte så mycket att göra. Men han tog ju fram sina gamla skills igen då och börjar sätta skräck i överklass, Buenos Aires överklass och röva bort en massa familjemedlemmar då, till rika familjer och kräva lösensumma för dem.
Ja, jag... ingen jättetrevlig person så. Sen det är klart, ska man röva bort någon så, så måste man ju gå på rika familjer såklart, för där finns pengarna. Ja, det är sant. Men, och det här är ju då en, som sagt, verklighetsbaserad. Så att den här familjen som heter Puccio, tror jag, funnits på riktigt. Och det var ju liksom ett familjejobb då. De låste in de här personerna hemma i villan då. Och behövde väl, ja, lite pengar för att dryga ut semesterkassan. Ja, men lite så. Så att, ja, men det var väldigt sevärd faktiskt. Så inte tips, planen alltså att på, göra så, utan nej, nej. Kolla gärna. Planen på Drakenfilm då. Ah, nice, nice. Ja, okej, bra. Ja, tips. Linus. Ja, men jag tänkte väl kanske spinna vidare lite på det som Toke sa förra veckan när du pratade om Tour de France. Ja. Den här veckan är det ett nytt sportevenemang, nämligen The Open Championship. British Open, även kallat folkmun, alltså golfmästerskapet. Den börjar på torsdag. Väldigt bra slow TV, så här om det är en regnig sommardag. Jag kommer att kolla allt, men även om man är så där halvt intresserad och lite sportintresserad, så är det väldigt mysigt. Nej, det alltså, ska man kolla på en tävling så är det den. Den är perfekt på sommaren. Vad går den på för kanaler? Det är tyvärr Viaplay. Åberg där som tappade återigen den sista dagen nu. Precis, han hade ju chansen att vinna en stor tävling. Ja, tyvärr har han nog ett pappsyke. Han platsar inte i Putters. Nej, det är inte. Vi kan väl också påminna om, jag vet inte, syns det någon kamera tischerna här framme på som jag har kvar, några i webbshoppen? Nej, det syns inte någon enda kamera. Bra där Jesper. Som ni ser, den gråa Los Angeles OS-inspirerade och den svarta Moskva OS-inspirerade. Det är inte så många kvar, det är mindre än typ 7-8 stycken av varje. Ja, de har sålt som smör, ja. Kul, men vi är i full gång att ta fram nya grejer. Det blir väl klibber och det blir t-shirts och det blir nog eventuellt hundscarves. Ja! Strap-ons. Ja. Nej, hundscarves blir det. Jag skrev, vilket av grejerna var det? Jag skrev, det var hundscarvesen där. Det var strap-onsen. Fy fan. Ja, vi får se. Köper en av varje. Så här, så. Det är grönsvarta strap-ons. Det är mäktigt, eller? Ja, det är mäktigt. Nej, men så det kommer. Det kommer här i sensommaren lite hösten. Håkan Mild hade köpt den direkt. Vi tackar för oss och så hörs vi nästa vecka. Ha det gött. Hej, guys. Hey, guys.